Så, hallå där. Ska vi se om vi inte kan ta de tre sista uppgifterna också på det här provet. Johan Falk heter jag. Det här är ett prov om komplexa tal och polynomfaktorisering eller polynomdivision. Uppgift 13, 14, 15. Vi har uppgift 13 här. Vi har ett polynom som heter z upphöjt till 3 plus 2 z upphöjt till 2 minus 5 z minus 6. Vi ska skriva det som en produkt av första grads polynom och vi kan behöva gissa nollställen för att göra det här. Kul. Att stå z här kan antyda att vi har komplexa rötter, inte bara reella rötter. Så det kan vara beredda på innan vi börjar. Sen visar det sig att så är det faktiskt inte. Men vi ska vara beredda på det ändå. P av z lika med vad har vi? Z upphöjt till 3 plus 2 z upphöjt till 2 minus 5 z minus 6. Okej, vi börjar med att testa gissa nollställen. Gissa nollställen. Z lika med 0 kan vi testa först. Det är ganska snabbt konstaterat. Det kommer inte funka. Nope. Z lika med 1. Frågetecken. Får vi 1 plus 2 minus 5 minus 6. Nope. Testar vi Z lika med 2. Kanske kommer det funka. 8 plus 8 minus 10 minus 6. Ja. Dubbelkolm här. 8 plus 4 gånger 2 det är 8. Minus 2 gånger 5 det blir minus 10 minus 6. Det stämmer bra. Då är z minus 2 en faktor. Enligt faktorsatsen. Kan jag skriva så här, faktorsatsen. Faktorsatsen. Då kan vi försöka faktorisera den här då. P av z är alltså samma sak som z minus 2 gånger något q av z. P är ett tredjegradspolynom. Här är ett förstagradspolynom så det är ett andragradspolynom kvar. Då kan vi ansätta att q av z är lika med a2 z2 plus a1 z plus a0. Så då kommer det här bli z minus 2 gånger a2 z2 plus a1 z plus a0. Nu ska jag multiplicera ihop de här och jämföra med vårt polynom för att ta reda på vad a2, a1 och a0 är. De här koefficienterna som vi har. Och vad blir det här då? Jo, det blir a2 z3 plus a1 z2 plus a0 z minus 2 a2 z2 minus 2 a1 z minus 2 a0. Okej, då tänker jag för att göra det här lite lättare förenkla det här uttrycket. A2 z3 plus a1 minus 2 a2 z2 plus a0 minus 2 a1 z minus 2 a0. Det här kan vi kolla i vårt ursprungliga polynom ska vara lika med 1. De här två tillsammans ska vara lika med 2. De här två tillsammans ska vara lika med minus 5. Och det här ska vara lika med minus 6. A2 lika med 1. Det är ganska snabbt att konstatera. Vad är A2? A2 var 1. Så har vi någonting, minus 2 ska bli 2. Då blir A1 lika med 4. Om A1 lika med 4 ska vi se här. Då drar vi bort 8. Vi får minus 5. Det tyder på att A0 är lika med 3. Och det stämmer bra med den här också. Jag tycker det är skönt att lämna den sista här som en check på att jag har räknat rätt här. Så då får vi fram att 3 prickar där betyder alltså enligt något sätt att skriva. Q av Z lika med, jag håller på att skriva X här, lika med Z kvadrat plus 4Z plus 3. Okej, okay. Så P av Z är lika med
zeta minus 2 gånger zeta kvadrat plus 4 zeta plus 3. Då ska vi fortsätta faktorisera. Då kan vi leta efter nollställen här. Då. Nollställen. För hittar vi nollställen så hittar vi också faktorer. Zeta 2 plus 4 zeta plus 3 lika med 0. Innebär att jag kan faktiskt göra sån där. Zeta är lika med minus hälften här. Nu kör jag PQ-formen. Den kan du plocka från formelsamlingen om du vill. Minus 2 plus minus. Minus 2 i kvadrat. Minus 3. Lika med minus 2 plus minus. Det här kommer bli 1. Så vi har z1 lika med. Egentligen är det z2, z3. Men z1 kan vi kalla det för. Det blir bra. Minus 3. Z2 lika med minus 1. Okej, det här betyder att z plus 3 är en faktor. Och det här betyder då i sin tur att z plus 1 är en faktor. Du hade kunnat faktiskt gå vidare och gissa de här nollställena från början och inte behöva göra någon polynomfaktorisering så här. Det hade varit att fuska lite grann, men det hade också varit en smart lösning. Och det får jag väl acceptera som lärare, att du hittar smarta lösningar, även om det inte är de jag hade tänkt mig. Men i slutändan, den stora slutsatsen vi gör här. P av z, lika med z minus 2 gånger z plus 1 gånger z plus 3. Satt jag de här i växande ordning med nollställen här. Eller egentligen sjunkande om man tittar på nollställen, men det spelar mindre roll. Det var den uppgiften. Kan vi ju ta och skriva ner. Vill du, eller, och här är ganska smart. Multiplicera ihop det här och se att det faktiskt stämmer. Alternativt, sätt in z lika med 2. Kolla att det är ett nollställe. Sätt in z lika med minus 1. Kolla att det är ett nollställe. Och z lika med minus 3. Kolla att det är ett nollställe. Det är också ett sätt att kontrollera ditt svar. Ska vi se. P av z lika med z minus 2 gånger z plus 1 gånger z plus 3. Så, kul. Nästa, ekvationen z upphöjt till 3 plus 3 z upphöjt till 2 plus z lika med 5 har en lösning z lika med 1. Hitta alla lösningar. Så kommer jag behöva ett nytt papper för senaste uppgiften tog så mycket utrymme. Så. Så vi har alltså att z 3 plus 2 z 2 minus 5 z. Nu har jag gjort helt fel. Jag läste fel uppgift. Z3 plus 3 Z2 plus Z lika med 5. Det tänker jag skriva minus 5 är lika med 0 istället. Har en rot Z lika med 1. Det här betyder ju då att polynomet, om vi kallar det här P av Z. Kallar den här för P av Z. P av Z har en faktor Z minus 1. Ska vi försöka bryta ut den faktorn så att vi kan lösa andra gradsekvationen som blir kvar. P av Z lika med Z minus 1 gånger en kvot här, Q av Z. Och igen, det här är ett andragradspolynom som vi ansätter det. Och sen tar vi reda på de termerna, som eller de koefficienterna som dyker upp här. Sådär. Lika med, så multiplicerar vi ihop. A2 Z3 plus A1 Z2 plus A0 Z minus A2 Z2 minus A1 Z minus A0. Nu känner jag att jag börjar köra lite för mycket på autopilot här. Bara pratar, inte tänka. Okej, vi kan se direkt att A2 är lika med 1. Det här är enda Z3-termen vi har och koefficienten här är 1.
A1 minus A2 ska bli 3. Så A1 är bäst att det är lika med 4. A0 minus A1 ska bli 1. Det är vår koefficient här. Så A0 borde vara lika med 5. Och det stämmer med den sista också. Stämmer. Trevligt. Så vadå? Q av Z är lika med Z2 plus 4Z plus 5. Då har vi den här ekvationen då. Z3 plus 3Z2 plus Z minus 5 lika med 0. Det är samma sak som att säga att Z minus 1 gånger, vad hade vi nu då? Z kvadrat plus 4Z plus 5 är lika med 0. Tänker jag använda nollproduktsmetoden. Produktsmetoden. Den betyder att någon av de här faktorerna måste vara 0 om hela produkten är 0. Då har vi första roten, den fick vi given uppgiften. Z1 lika med 1. Det är om den här är 0. Om det här är 0 då? Z kvadrat plus 4Z plus 5 lika med 0. Samma sak som att säga. Nu tänker jag tillåta negativa tal under rottecknet. Det gör jag efter en diskussion med Göran Robertsson som tycker att det är helt okej. Jag tror faktiskt att han har lite rätt där. Och det är inte så dumt. Z lika med minus 2 plus minus roten ur. Minus 2 i kvadrat minus 5. Och det här ger mig att Z2, den andra lösningen, minus 2 plus i. Z3 är lika med minus 2 minus i. Och de här blir konjugerade tal. Konjugerade komplexa tal. Och det är alldeles rimligt att det blir så när vi har reella faktorer i vårt polynom. Okej, och vi ska hitta alla lösningar. Jag tror vi har hittat alla lösningar nu. Vi har en här som var given från början. Och sen har vi hittat de andra två här. Tänker jag skriva in dem. Med svart penna, för det är snyggast. Z2 är lika med minus 2 plus i. Z3 är minus 2 minus i. Där. Kul. Då blir det ett sista papper för den sista uppgiften. För vi har så roligt. Det är så roligt med prov. Prov är inte så dumt. Det är en chans att visa att man kan. Det som jag vill, som läraren vill att man ska kunna. Och det är bra. Polynomet, jada, jada, jada. Här har vi T här. Alltså en okänd historia. Har ett nollställe i Z lika med 2. Bestäm T. Ska vi se om vi kan göra det då. Ska vi se. P av Z är lika med 2Z upphöjt till 3. Då blir man lite så här shaky. Det står en koefficient framför första termen. Det har jag inte varit med om förut. Men det är inte så farligt. Plus TZ plus nu Z kvadrat plus 3Z är en 3 minus 14. Oops. Här har vi ett polynom då. Nollställe i Z lika med 2 betyder att vi har en faktor. Det här blir nästan lite för lätt. Faktor Z minus 2. Fast vi kommer inte behöva faktorisera det här. För om vi sätter in Z lika med 2 här helt enkelt. P av 2 är lika med 2 gånger 2 upphöjt till 3 plus T gånger 2 upphöjt till 2 plus 3 gånger 2. Den här uppgiften kommer jag behöva ändra på. Det här blir alldeles för löjligt enkelt. Och där är tiden ute. Dags för utvecklingssamtal snart. Vi tar ut körklarna först. Nej, det gör vi inte alls det. Jag kommer ändra den här uppgiften. Den här var för fånig. Vi ses i
en annan video. Hej då!